Woo! Vilken rockstar-känsla, vilken applåd, vilken publik som har kommit hit idag. Jag skulle vilja tacka alla ni som har kommit hit nu på morgonen. Delat med er av er tid för att spendera en timme inom ett ämne som är otroligt, otroligt, otroligt viktigt. Ämnet som vi talar om, det är hur vi får unga människor, unga entreprenörer att lyckas med sina affärsidéer och sina drömmar. För motsatsen, det skulle vara faktiskt att drömmarna och idéerna just stannar vid en idé och att det inte blir verklighet. Så det är det vi ska ta reda på idag. Hur får vi fler unga entreprenörer, unga människor att lyckas? Till min hjälp så har jag med mig 4 stycken inspirerande gäster. 3 stycken är från Helsingborg och vi har ytterligare en hemlig gäst. Och jag ska berätta för er att vi kommer presentera dem på ett lite annorlunda sätt. Petja Kutja. Någon som har talat om det tidigare, fladdrar med händerna, ni som har talat om Petja Kutja. Jag ser att det är många som ler på mungiporna samtidigt som jag säger det, för det är ett väldigt roligt och annorlunda format. Formatet handlar om att man ska presentera sig själv eller något man brinner för på 6 minuter och 40 sekunder. Man får 20 stycken slides och efter en slide har visats i 20 sekunder så byts den över automatiskt till nästa och sen automatiskt till nästa och automatiskt till nästa. Så 20 slides på 20 sekunder och det är hämtat från Japan och det sägs att man ska dricka öl på varje Petja Kutja. Men vi får vänta med det till afterworken ikväll på Öresundshuset. Så då är ni välkomna dit. Vi har satt upp ett mål också med dagens talkshow. Det är att alla ni som har kommit hit, ni ska kunna få med er någonting. Ni ska få med er minst en sak härifrån som leder till någon form av förändring som skapar ett nytt resultat för nya unga entreprenörer. För det sitter otroligt mycket kompetens här inne. Det sitter olika organisationer, sitter politiker, sitter entreprenörer och det sitter även andra som ska få med sig någonting. Låter det som ett bra mål att alla ska kunna ta med sig minst en sak härifrån? Fladdra med händerna, ni som tycker, ja men det köper jag. Det låter bra. Underbart. Vi vet om idag att 8 av 10 nya jobb de senaste 20 åren har skapats av småföretagare. 8 av 10 nya jobb de senaste 20 åren kommer genom småföretagen. Och många av dessa småföretagare, det är unga personer, unga entreprenörer som har haft någon form av idé som de har velat göra verklighet av. Jag minns själv för 4 år sedan när vi drev ett program som heter Sommarentreprenörerna. Jag och min kollega Rickard som jag snart kommer presentera upp. Vi driver varje sommar där vi utbildar och coachar unga entreprenörer som förverkligar en affärsidé under 8 veckor. För 4 år sedan så kom det en kille. Han kom med sin kamera i handen. Han hade lite rufsigt hår. Och han älskade att fotografera och filma och skapa sina egna produktionsfilmer. Men han hade tidigare bara gjort det på fritiden och detta var första gången någonsin som han skulle tjäna pengar på det. Han satte upp en plan till vilka kunder han skulle sälja till vilket pris och hur han skulle göra. Han tränade, tränade, tränade och på den sommaren så sålde han för 30 000 kronor med sina filmer. Och idag så har han gått från att vara 17 år gamla till att vara 21 år och driver sitt egna animationsföretag. Har gjort uppdrag åt Svenskt Näringsliv och andra häftiga, coola grejer. Ett exempel på när en person har valt att följa sin dröm. Och jag kan berätta en liten nyhet. Han kommer inte vara med i talkshowen, men han sitter faktiskt med här någonstans i publiken. För vi ville ta med honom till Almedalen för att testa på näringslivet. Simon, du är där bak, ja. Ställ upp så vi ser dig. Det är ett exempel på en historia. Jag tror säkert att vi har fler historier här inne på när unga människor har haft en idé och kunnat göra verklighet av det. Men hur kommer det sig att Simon lyckades och hur kommer det sig att andra gör det och andra inte får chansen? Det ska vi ta reda på. Vi vet också om att hade kvinnor i lika stor utsträckning som män startat företag så hade vi haft 75 000 nya företag i Sverige idag. 75 000 nya företag om kvinnor i lika stor utsträckning som män hade startat företag. Så det ska vi också klura lite i. Men med det sagt så vill jag presentera upp vår första Petja Kutja-talare. Det är en kvinnlig superentreprenör. Hon kommer från Helsingborg. Och som 9-åring startade hon sin egna tidning på skolan som hon sålde till de andra eleverna. Därefter har hon varit inom eventbranschen. Hon har arbetat inom Helsingborgs stad för att sen kunna ta steget och starta sitt egna företag Student Network. Som liten fick jag reda på att hon hade en dröm om att bli borgmästare och hennes motto är att hon vill göra världen lite bättre. En varm applåd till Anna Rydberg. När jag var klar med mina studier i service management
så önskade jag arbeta på ett stort internationellt företag där jag varje morgon kunde njuta av en café macchiato ur egen kaffemaskin. Jag skulle arbeta i en stimulerande miljö med den senaste tekniken och min titel skulle vara brand manager. Verkligheten blev en annan. Efter examen blev jag anställd som trainee hos Helsingborgs stad, ett kommunalt traineeprogram. Jag fick dricka vanligt kaffe och det längsta jag fick åka i min tjänst var möjligen till Örkelljunga. Men med facit i min hand så kunde jag inte ha gjort ett bättre val. För som trainee så hade jag ett av Sveriges viktigaste jobb. Jag arbetade gentemot invånarna och jag arbetade gentemot företagen i vår kommun. Jag tänkte idag berätta om min resa på ungefär 5 minuter och 20 sekunder som jag har kvar på mig nu. Så vad var det egentligen som gjorde att jag startade ett eget företag? Jag vill backa 15 år tillbaka i tiden, då jag är 11 år gammal och jag startade upp en tidning som heter Dino. Varför gjorde jag då detta? Jo, det fanns någonting på den tiden som hette elevens val och alla ville vara med i tidningsredaktionen på den tiden. Och jag och min bästa vän Emma, vi kom självklart inte med. Så vad gjorde vi då? Jo, vi tog saken i egna händer och startade en egen tidning som vi gav ut en gång i månaden. Den blev snabbt populär och vi sålde den till lärare, kompisar och vänner. Och vi hade en ganska bra marginal på den här tidningen också. Vi tryckte den nämligen på våra föräldrars jobb på kvällarna. Så svaret på min fråga, varför just jag valde att satsa på entreprenörskap, det var för att jag tidigt i mitt liv fick testa på det. Jag hade en omgivning runt omkring mig som stöttade mig. Och det gör att jag till hösten har jobbat 2 år med mitt alldeles egna företag, Student Network. Student Network, vad är då det för någonting? Det är en studentdriven marknads- och kommunikationsbyrå där studenter får arbeta med projekt under sin studietid. Det kan exempel vara att man får arbeta med marknadsundersökning, att man får hjälpa ett företag att ta fram en kommunikationsstrategi eller att man får arbeta med att projektleda event. Och vi handplockar alla våra talanger från Lunds universitet, Campus Helsingborg. Och till min hjälp så har jag 2 stycken underbara tjejer som heter Linda och Gry. Och i deras arbetsbeskrivning, i deras kontrakt, står det i princip att de ska nätverka så mycket som möjligt det går inåt campus för att hitta de här extra drivna och studenterna som verkligen vill utvecklas. Så vad är då visionen med företaget? Självklart är det att studenterna ska få en koppling till näringslivet under tiden de studerar. Men även att de ska få en chans att faktiskt kunna få ett jobb när de är klara. Mitt långsiktiga mål är därmed att studenterna stannar kvar i regionen även efter de har tagit examen för att kunna höja kompetensnivån. Och mitt mål personligen är självklart att kunna bidra till samhället. Att se till så att studenterna får det här första jobbet. Men även att företag får in kompetens som man kanske inte annars hade fått hjälp av. Och jag vill självklart att fler företag i Helsingborgs och Öresundsregionen tar hjälp av den här kompetensen. Mitt andra projekt som jag startade upp för ett år sedan heter Young in Business. Det är ett nätverk där vi träffas en gång i månaden. Ett 40-tal personer. Och syftet med Young in Business är att skapa relationer som leder till affärer. Och Young in Business... Syftet för de som kommer dit, det handlar om att hitta nya samarbetsformer, utveckla nya kunskaper. För på varje träff så har vi ett specifikt tema. Det kan vara från att ständigt vara uppkopplad till sociala medier, det personliga varumärket. Så tillsammans sitter vi, entreprenörer, anställda från stora och små företag och diskuterar. Och det jag har märkt med Young in Business, det är att det inte bara är ett nätverk, utan det har också blivit en mötesplats där nya samarbeten etableras, nya kunskaper utbytes. Jag tänkte att jag skulle gå in på några av mina framgångsfaktorer som entreprenör. Och den första delen som har varit otroligt viktig för mig, det handlar om mentorskap. Jag har under min tid som entreprenör haft 4-5 olika mentorer som har hjälpt mig i olika faser och olika frågor i mitt företagande. Jag har fått hjälp av personer från Helsingborgs stad. Jag har fått hjälp av personer i det privata näringslivet. Men jag har även en annan framgångsfaktor. Och det är att jag sitter på ett coworking community som heter Mindpark i Helsingborg. Där samlas entreprenörer, studenter, kreatörer under ett och samma tak. Där sitter mina förebilder. Där sitter personer som sitter i min styrelse idag. Och där sitter även personer som har blivit investerare.
Den tredje framgångsfaktorn, det handlar om att ständigt vara ute och nätverka. Det är otroligt viktigt. För min del, när jag nätverkar, så går jag alltid in med tanken, vad kan jag hjälpa personen som står framför mig med? För om jag hjälper den personen, då vill den personen hjälpa mig tillbaka. Den som ger, den får också tillbaka. Om vi tittar på utmaningar, vilka utmaningar står jag inför? Självklart att kunna kvalitetssäkra min tjänst gentemot mina kunder. Jag arbetar i ett företag där jag har ungefär 50-60 studenter i omlopp varje år. Vilket gör att jag får lägga extremt mycket tid på att projektleda, följa upp och utvärdera. Den andra delen, som är en utmaning för min del, handlar om att kunna minska glappet mellan den kunskap som studenterna besitter och den kunskap som företagen besitter. För oftast så finns det ingen brygga däremellan och den jobbar jag med varje dag att skapa. Så för att avsluta det hela så vill jag att ni tar med er tre saker. För min del så har jag byggt upp mitt entreprenörskap på bra mentorer, på mitt drivkraft, på att det finns personer i min omgivning som tror på mig. Men även att jag bor i en stad där det finns möjligheter, en stad som har vision, en stad där det finns möjlighet för dig som vill göra någonting. Tack så mycket. Tack ska du ha, Anna. Jag vill kasta ut en fråga till dig. Jag känner dig sedan tidigare. Jag vet om att du är en super nätverkare. Du har ett eget nätverk och du går på många olika nätverksträffar. Just det här med att ni har ett tema på era nätverksträffar, exempelvis sociala medier. Hur viktigt är det för att kunna skapa ett bra nätverksarrangemang, anser du? Alltså det är jätteviktigt just för att personerna i förväg vet vad man kan få ut av det. Man i förväg också kan ta med sig konkreta case som man kan faktiskt dela med sig av till andra människor där. Så det är jätteviktigt. Mm, det tror jag definitivt är en framgångsfaktor för er. För ni har ju många unga entreprenörer, unga människor och för samman dem på det sättet. Snyggt, du har redan slagit ner. Du är så välkommen ner i soffan så ska jag presentera upp nästa Petja Kutja-talare. Och mina damer och herrar, nästa talare, han är född på Gotland. År 1983 i idyllen Stenkyrka, en bit härifrån. Han älskar entreprenörskap. Han vann en stor entreprenörstävling i Skåne. Han brinner för innovation. Och han är även min kollega inom entreprenörsgeneratorn Forsa. Men något ni inte visste om honom, det är att han älskar att spela gitarr och käka jordgubbar med grädde. Välkommen upp, Rickard Gustafsson! Tack för det, Stefan. När jag fick frågan att hålla en Petja Kutja så funderade jag på, när jag själv har varit Petja Kutja, vad har jag uppskattat med dem som har snackat då? Och då har det varit att man pratar om någonting man verkligen brinner för. Och så tänkte jag, vad brinner jag för i mitt liv? Och jag brinner för mitt liv, jag älskar mitt liv. Så jag har döpt min Petja Kutja till från bondsork här på Gotland till entreprenörspåg i Skåne. Och min entreprenörsresa började 2 mil norr om Visby, Stenkyrka heter orten. Och tidigt så började vi sälja konsertbiljetter i vårt vardagsrum till min mamma och pappa och min lillebror. Vi sålde popcorn och konsertbiljetter och jag och min bästis Olof körde våra konserter. Det var mitt första entreprenörsuppdrag. När jag gick i åttan så gick jag i skolan i Visby. Och då frågade min mamma, Gabriel Batistuta, min största idol, kommer till Stockholm. Och jag vill se han spela fotboll mot Solna AIK. Kan jag få åka dit? Och sa hon, nej det får du inte. Jag och min andra kompis Erik, vi sa, det skitar vi. Vi gör det ändå. Så vi förberedde oss i smyg, köpte biljetter, även hur gick till med telefon förmodligen på den tiden. Stack med Gotlandsbåten i smyg och där ringde min moster Nina och sa, kan vi sova hos er? Ja, hon hade nog svårt att hålla sig för skratt när hon skulle säga, åh det går bra men så där kan man ju inte göra, det fattar du väl liksom, och fly hemifrån utan att få mamma. Jag har alltid gått min egen väg, så när jag var 16 år så flyttade jag hemifrån, då flyttade jag in till Visby. Gick klart gymnasiet i Visby innan jag faktiskt drog vidare till en ännu större stad. Jag stack iväg till London. Jag kände att nu jäklar, nu är det dags för nya äventyr. Jag vill se någonting större, någonting häftigare än det Gotland har att erbjuda. Vi fixade en lägenhet på förhand, jag och min kompis John. Och planerade allting in i minsta detalj, trodde vi. Det var det att när vi kom dit så fick vi jobb. Men den gatan som den här lägenheten låg på visade sig vara Cold Harbor Lane. Det var tydligen Londons absolut farligaste gata då. Så vi kan med cash på fickan så var man lite orolig på kvällarna.
stack vidare till Norge. Norges västligaste punkt, en helt öde ö som heter Bulandet. Och jobbade kvällsskift, nattskift, städet fiskfabrik för att cash in lite pengar. Nu var det dags att tjäna pengar, kände jag. Så där så kände vi storkovan och tänkte att nu ska vi ta över världen. Bara det att vi stack iväg till Gran Canaria efter det. Vi tänkte vi ville ha lite värme. Och kom till Gran Canaria och skulle jobba som bartenders, var ambitionen. När vi kom dit så var det inte ett jäkla jobb på hela Gran Canaria. Så vi brände de här typ 80 000 som vi hade tjänat ihop på 3 månader i Norge på att ligga på stranden. Då var det dags för en ny start. Så min kompis Lars hade flyttat till Helsingborg och sa: kom hit, det är en schysst stad, det är trevlig miljö och det påminner lite om Gotland. Så jag gav det en chans. Stack iväg till Helsingborg på vinst och förlust. Hamnade på campus av alla ställen och började plugga lite grann. Och förutom att jag träffade en kille då som har pluggit 15 år som lärde mig allt han kunde om studier. Jag blev studieproffs på en vecka där, kändes det som. Så träffade jag mitt livs kärlek Hanna som också har varit en bidragande faktor till att jag blivit kvar i Helsingborg. Under campustiden så lärde jag mig förstås mycket av mina studier. Men en av de viktigaste sakerna jag tar med mig, det är att jobba uthålligt efter ett mål. För tidigare, som ni kanske har förstått, så har jag flängt omkring ganska mycket, nästan halvårsvis. Och det är många personer som gör det idag. Men jag satt upp ett mål, jag ska klara de här studierna, jag ska genomföra de här 3 åren. Och till slut så fick jag den här civilekonom-titeln som jag ville ha. Precis som Anna nämnde här tidigare, i mitt liv har det varit jäkligt viktigt att ha folk som tror på mig. Jag tror att det är viktigt vare sig man är ung eller gammal eller vad man än gör. Att ha en mentor eller en person som tror på en och kan stötta en när man ska göra saker som känns tuffa och för att utmana sig själv hela tiden. Pamela har varit min mentor, hon är här idag. Och även att utmana mig själv. Det är den absolut största framgångsfaktorn som jag ser. Att hela tiden pusha sig själv förbi gränser. Känns det jobbigt så gör det ändå. Är det någonting som känns utmanande så är det bäst att bara köra. Här när vi var en hajbur i Sydafrika, klättrar på berg. Vi har gjort massa jobbiga grejer, fast det ger mig så jäkla mycket efterhand. Jag har provat mig fram i mitt liv, haft drivit 3 olika företag. Här är en bild som ni ser, det är när jag gör min modelldebut. I 30 års ålder gjorde jag min modelldebut för Helsingborgs stad. Här kan ni se turistbroschyren bland annat i Helsingborg. Så, ja. För 3 år sedan så dök det upp en möjlighet för mig. Jag hade ett erbjudande om ett fast jobb, jag hade en schysst lön. Och sen fick jag ett erbjudande om att ta över Forza. Det var osäkert, det var inte så mycket pengar i det, men det fanns en schysst möjlighet. Jag tog den möjligheten och krigade på som rackarns för att vara med och bygga upp den här organisationen. Idag så är vi 5 stycken som jobbar med Forza. Det är jag och Staffan och vi har 3 stycken till här. Vi är 200 medlemmar och vårt syfte det är att hjälpa unga personer att förverkliga sig själva och sina drömmar. Att hitta, få dem att fatta att man kan leva på sin passion. Det är en av våra största bitar som vi jobbar med. Vi har 5 initiativ. Ett av dem är Forza Fika. Det är lite inkörsporten i Forza och det är en inspirationsträff. Vi har grymma föreläsare, vi har skitbra nätverkande och fika förstås. Det låter ett basic, men den grejen vi har skapat där är en väldigt kärleksfull och härlig miljö där alla är öppna, alla ger till varandra och hjälps åt. Och det är något som är jäkligt unikt som vi är väldigt stolta över. Sommarentreprenörerna är ett annat initiativ vi kör. Under ett sommarlov eller under en sommar så får 25 personer möjligheten att utveckla sina affärsidéer. Vi coachar dem, vi tränar dem, vi ger dem lite startkapital och de startar sina sommarföretag. Ett annat projekt som vi kör är ett innovationsprojekt där vi har 10 stycken lokala företag från Helsingborgsregionen och 20 stycken unga personer från nätverket. Vi kombinerar dem i ett mötesprojekt och de gemensamt så skapar de nya innovationer. Förra året så blev det 4 stycken idéer som fick totalt 2 miljoner från Vinnova att testa de här idéerna och 20 stycken projektanställningar. Min tid börjar rinna ut. Jag vill tacka för att ni har lyssnat på mig och jag kommer fortsätta drömma stort och pusha dem som är med i Forza och gör det. Tack så jättemycket! Tack för den presentationen, Rickard. Är det någon än så länge som har blivit inspirerad av antingen Anna eller Rickard eller båda två? Fladdra med händerna, ni som känner. Grymt, bra jobbat, vänner. Rickard, jag har en fråga jag har flurit på till dig också. Det är just det här med mentorskapet. Ja. Vi har pratat mycket om det, vikten av en mentor. Mm. Hur kommer det sig
att du fick en mentor? Var det någonting som kom och sa, hej, jag vill bli din mentor? Fick du själv ta kontakten? Eller hur kommer det sig att, vi pratar så mycket mentorskap, men hur kommer det sig att man kommer i kontakt med sin mentor? Hur var det för dig? För mig så var det så att jag stötte på min mentor på hemma hos en gemensam kompis och kände direkt att den här personen vi har i mitt liv. Så det jag gjorde var att be om hennes nummer, ringa upp henne dagen efter och fråga om vi kunde ta en fika. Och sen dess har jag inte släppt henne, kan man säga. Grymt. Låter som en love story fast på ett annat sätt. Yeah. Så det tackar vi för. Rickard, du är välkommen att slå ner i soffan. Så ska jag presentera upp vår tredje Petja Kutcha-talare. Och nästa person är Johannes Ivarsson. Han är affärsutvecklare på Lean Startup-inkubatorn Fink som är i Helsingborg. Och något ni inte visste om Johannes, det är att han växte upp på landet. Så han har ett stort intresse för lantbruk och traktorer. Och det är något som har kanaliserats ut i entreprenörskapet, för han har drivit 4 stycken olika bolag. Välkommen upp, Johannes Ivarsson! Att driva bolag, det är väldigt likt att starta ett band. Du måste ha en gitarrist, en basist, en trummis och en sångare. Annars blir det inte sådär jättebra. Mitt namn är Johannes Ivarsson. Jag är musiker, trummis. Jag är också entreprenör och driver startup-inkubatorn Fink. Och jag tänkte berätta lite grann idag om de likheter som finns mellan att driva bolag och starta band. Du börjar bandet i ett garage. Du måste jobba stenhårt för att få den första spelningen. Du måste göra något som känns äkta. Något som känns genuint. Och det finns helt enkelt många likheter mellan att driva bolag och starta band. Så, möt min vän John Lennon. John Lennon och hans 3 bästa polare, de tänkte så här, vi ska syssla med musik. Så vad gjorde de? Jo, de satte sig ner och började planera. Noggrann planering. Så här ska vi göra för att nå framgång. De höll på i 6 månader och planerade. Efter man har planerat, ja, då var det dags för att exekvera. Vi skriver ett antal sånger. Vi spelar in en skiva och sen släppte de den här skivan och bam! Succé över en natt. Eller? Var det verkligen så det gick till när The Beatles grundade? Nej, kanske inte riktigt. De började på repoban i Hamburg. Spelade på riktigt sunkiga klubbar. Antagligen ganska kass musik till en början. Och efter 3 år, ja, då hade de spelat sig tillsammans och kunde ta steget framåt. Och faktiskt förstå vad publiken älskade och slå igenom på en internationell scen. Därför jobbar vi på Fink med The Rockstar Method. Eller som det kallas i vanligt tal, Lean Startup. Den handlar i grund och botten om att lära sig vad publiken älskar i tidigt skede. Att gå från idé till handling och förstå vad din kund verkligen värderar. Och därefter bygga ditt bolag på den här grunden. Lean Startup är en ganska enkel metod att beskriva, men den är desto svårare att jobba utifrån. Det krävs ett helt annorlunda mindset. Det vi lär oss i skolan och det vi lär oss av samhället är att tänka linjärt och kausalt. Men är det verkligen rätt sätt för entreprenörer att tänka? Sara Saraswati, hon funderar över det här. Vad är det som skiljer entreprenörer från oss vanliga dödliga? Och hon kom fram till en mycket intressant sak. Hon träffade 27 superentreprenörer och undersökte lite grann. Ja, men vad är det som gör de här människorna så speciella och så framgångsrika? Och hon kom fram till en sak. Det är deras mindset. Det är hur de tänker. Det ligger väldigt mycket i deras sätt att ta sig an problem. Så hon lät dem lösa problem och såg att ja, men här finns det en hel del likheter mellan de här olika 27 personerna. Någonting som hon kallade för effectual reasoning. Och det entreprenörer förstår det är att framtiden är inte helt klar och du kan aldrig förutspå eller planera framtiden till punkt och pricka. Vägarna är inte raka. Du kommer stöta på hinder och det är inte alls självklart vad som kommer att ske. Effectual reasoning, det bygger på 5 olika principer. Rickard visar en bild här på Petter Stordalen som är känd för sin jordgubbsfilosofi. Du kan bara sälja de jordgubbarna du har. Se till att göra det riktigt bra. Du förstår som en duktig entreprenör vad du har i din hand och du skapar någonting utifrån det. Du drömmer inte om vad du egentligen borde ha för att kunna göra någonting, utan du börjar där du står. De har också en annan inställning till risk. Istället för så här, 5 år fram så ska vi omsätta 500 miljoner och ha så här mycket i vinst. Nej, så tänker de inte. De tänker, hur kan vi redan idag
komma igång, minimera risken för att starta och minimera våra kostnader. Så att vi tidigt kan komma ut, slippa kalkylera, budgetera och fundera våra planer och faktiskt börja göra. De är också otroligt duktiga på att skapa strategiska samarbeten. Den tredje principen. Strategiska samarbeten, framförallt med kunder. Där kunder kan vara med i utvecklingsarbetet och arbeta tillsammans med bolaget. Har visat sig vara viktigare än att ha koll på sina konkurrenter, enligt hennes forskning. De är också bra på att förstå att hinder, ja, det kommer du stöta på som entreprenör. Det är omöjligt att göra någonting nytt, på bryta ny mark utan att stöta på hinder och köra rätt in i utmaningar. Så de tar hinder som ett plus i kanten. Vi stöter på ett hinder. Okej, det är det som formar vår väg framåt och det är det som kommer göra vårt bolag speciellt. Sista principen är piloten i planet. Toppentreprenörer förstår att framtiden går inte att planera och bestämma, men du kan kontrollera vissa faktorer som determinerar framtiden. Detta passar perfekt ihop med The Lean Startup, det här tankesättet. Lean Startup, som jag sa, handlar just om det här, att tidigt komma igång och testa sin produkt mot marknaden. Så steppar jag lite med det, jag väntar på nästa bild. Lean Startup kom från Silicon Valley, skitbra grej. Affärsplaner och liknande har vi sagt, ja, men det är inte så bra. Hur gör man då för att komma igång? Jo, man behöver bygga en MVP, en minimum viable product, en prototyp. För varför ska man utveckla ett bolag under ett års tid, planera och bygga, när du sen släpper det på marknaden och visar sig att nej, oj, kunderna glömde vi. Det var ingen som ville ha det här, skit också. Prototypen är första steget i den här loopen. Build, measure, learn. Man bygger en prototyp, man mäter med kunderna, ser deras resultat och sättet de tar emot där på, efterfrågan. Och sen lär man sig av detta och tar steg därifrån, antingen så fortsätter man med det man gör eller så får man tänka om och tänka nytt. Och hela målet med Lean är att komma igång i den här loopen så snabbt som möjligt. Och det är precis det vi på Fink hjälper företag med. Att komma i Lean-form. För det här är inget, det låter enkelt men det är inte så enkelt. Det gör vi genom att erbjuda en replokal, den kreativa arbetsplatsen. Vi ger dem Lean Startup Coaching och tillgång till ett nätverk av finansiärer, mentorer och partnerföretag. Varje dag så får jag jobba med det jag tycker är absolut roligast. Att hjälpa andra drivna unga människor att ta sig från idé till handling, skapa sin egen framtid och skapa sina drömmar. Och jag hoppas att det är just i Helsingborg som nästa rock and roll startup växer fram. Tack för mig. Tack så mycket Johannes. Tack. Är det någon som läser något nytt här inne nu om Lean Startup? Fladdra med händerna, ni som känner att jag har fått med mig något nytt. Jag fick lära mig ytterligare mer av det här nu när vi gräver in i ämnet Lean Startup. Mycket information på få slides, märkte jag nu. Alltså. Nej, men det var, jag fick en mer djupare bild av det. Vill du berätta, hur stort är det i Sverige med Lean Startup? För det börjar bli stort. Jag vet inte om det är i Malmö eller i Skåne. Finns det inga Lean Startup Circles? Det är någonting som arrangeras över hela världen. Ideella små föreningar som poppar upp där man träffar andra entreprenörer som jobbar enligt den här metoden. Det finns i Köpenhamn och där är det ganska starkt. Jag vet inte om det finns i Stockholm också. Någon som nickar. Kan vara så. Det börjar ta mark och ta fart här i Sverige också. Häftigt. Jag har ju fått följa ett antal olika företag som är med i er inkubator och jag imponeras av sättet hur ni arbetar och skalar ner. Så jag tänkte vi ska knyta an till det snart igen i soffan. Så du är välkommen att slå dig ner, Johannes. Tack, tack, tack. Så ska jag få presentera upp vår hemliga gäst som jag bjudit in idag också som ska få vara med i vår panel. Och nästa person, det är också ännu en superentreprenör. Hon har engagerat sig under många års tid inom styrelser såsom Young Entrepreneurs of Sweden och Företagarna för att främja ungt entreprenörskap i hela Sverige. 2007 så startade hon sitt egna homestyling-företag som hon sålde 2011. Och något ni inte visste om henne, det är att hon har varit i Almedalen hela 6 gånger och det är hennes 7:e år i år. Vi välkomnar upp Emma Knagård Wendt. Välkommen! Välkommen till panelen. Tackar, tackar. Jag har ju såklart lite frågor till dig också, Emma, för att skola in dig. Kan tänka mig det. Du driver ett företag idag, Edutain Production. Precis. Berätta mer, vad är det ni gör? Det vi gör, och först och främst så hörde jag ju ni att ni var så otroligt inspirerade av alla historier här på scenen. Och det är vi också.
Vi älskar att berätta människors historier. Så vi är agenter för ett flertal talare i Sverige där vi bygger upp deras varumärken. Vi formar deras kommunikation. Vi representerar dem i stora samtal för att de ska få berätta just vad de gör för någonting. Häftigt. Vi jobbar också med innehållsdesign. Det vill säga att det ni tycker är riktigt bra på scenen, det som fångar er och det som gör att ni gör någon skillnad när det går härifrån, det är vi experter på. Så allting som händer på en scen när ni är på event, det är det vi jobbar med. Oj, du börjar fundera på om vi har lyckats med de gotländska lammskinnen och så här, om vi tar en fråga direkt. Absolut, och det är en fantastisk miljö. Och eftersom de är inspirerade och nickar och har den här fina handshaken så har ni fått med publiken. Fantastiskt, tack för utlånandet. Sista fråga. Sjunde året som du är Almedalsveckan. Hur kommer du säga att du väljer att åka hit år efter år? Sverige pratar ju alltid om att vi ska ha en mer öppen klimat. Vi vill sudda ut hierarkier, vi vill ha gemenskap. Och vi lyckas med det en vecka om året, och det är Almedalen. Här kan man skapa fantastiska relationer som leder till riktigt stora affärer sen under hösten. Perfekt. Grymt. Mycket nätverkande. Vi har hört nätverkan som en röd tråd genom hela presentationen. Så vi kommer knyta an till det också. Du är välkommen med en gigantisk applåd från publiken, så kickar vi igång talkshowen. Och ni får såklart ta för er med vatten och andra tv-heter. Vad mysigt att sitta här. Har ni det bra i publiken också? Ni mår bra? Gött. Ska vi fladdra med mer händer, tycker ni? Ja, det är bra. Vi börjar så här, mina vänner. Jag skulle börja öppna upp frågan, berättar. Unga personer, hur viktigt är det att vi kommer i kontakt med dem tidigt? Och hur tidigt ska man komma igång med det unga entreprenörskapet? Anna, hur tänker du där? Jag tänker självklart ju tidigare desto bättre. För man måste ju träna sig till att bli entreprenör. Och ju tidigare man kan träna på entreprenörskap, ju bättre rustad är det ju för framtiden när du väl sätter igång ditt riktiga entreprenörskap. Så IF-företag och projekt i skolan är ju ett perfekt start att kunna komma igång med entreprenörskapet på. Super. Du började väldigt tidig ålder. Rickard, vi möter väldigt många människor inom exempelvis Fors och andra organisationer, och vi alla har olika förutsättningar. Vissa växer upp med företagen kanske inom familjen eller andra. Hur ser du på att folk har olika förutsättningar när de kommer in i en ny organisation? Men så är det väl alltid i livet egentligen, att vi har olika förutsättningar. De som kommer till Forsa är ju från vitt skilda områden av samhället. Vi har ju folk från hela nordvästra Skåne som är med och jobbar hos oss, och jag tror att förutsättningarna de har när de kommer är inte det viktigaste. Det är ingenting vi lägger så mycket fokus på. Utan det handlar om att vi möter alla där de är. Att se dem och möta dem. Bara redan där så har vi liksom gjort halva jobbet, upplever jag, med de personer som kommer till oss. Mm. Så det är mer rätt inställning är viktigare än rätt förutsättningar. För vi alla har olika förutsättningar. Och det är mer vad man möts av. Precis. Mm. Intressant. Johannes, yes. Lean Startup Incubator. Hur ser det ut för er del med företagen? Är det en speciell inriktning, eller hur ser det ut för dem? Vi har ingen direkt så här speciell inriktning. Många av bolagen vi jobbar med är digitala till karaktären. Det har blivit så eftersom de kriterierna vi ställer lämpar sig väldigt bra för digitala bolag. Men vi har också någon social entreprenör som gör marmelad på spillfrukt. Helsingborg är Sveriges största frukthamn. 30% av frukten når aldrig butik, utan den blir biogas. Sen har fraktats över hela jorden för att bli energi. Ganska onödigt, tyckte Cecilia. Grunda bolag på det här. Och ta den här frukten som är perfekt ätmogen och skapa marmelad av det i dagsläget. För att minska svinnet och öka effektiviteten i fruktlogistiken. Så det är allt från projektledningsverktyg i byggbranschen, appar och grejer till den här då. Koka marmelad och sälja den. Jag har fått in en jättestor kund och skalat upp ganska stort på kort tid. Så det är jätteroligt. Mycket coolt företag. Jag läste det att 90% av all frukt som kommer till Sverige kommer genom Helsingborg. Mm. Och detta var en entreprenör inom ett nätverk som tog vara på detta. Yes. Häftigt. Nätverkande. Det har varit en röd tråd som vi sa genom era olika presentationer. Hur lyckas ni inom era olika? För jag vet att ni jobbar på olika sätt. Vad är era framgångsfaktorer för att få unga människor att träffas och kunna nätverka? För ni alla betyder en viktig roll inom era organisationer för att folk ska kunna samarbeta. Så vad är era framgångsfaktorer för att unga ska kunna nätverka med varandra? Eller med äldre? Tvång.
2. Nej. Att avdramatisera lite grann. Avdramatisera. Det handlar om att skapa relationer och det är det kul att göra. Och bara liksom öppna upp och prata. Fråga lite om vad någon annan gör. Försök förstå hur andra personer ser på saker och ting. Där har man en bra grund att börja från. Och sen så kan man börja bygga vidare på det och göra affärer längre fram. Men relationen och börja där är viktigt. Jag tror helt rätt. Hitta nya kompisar. Precis, att börja med att skapa en tillåtande miljö där det finns inget prestationskrav på att det måste leda någonting, tror jag är A och O för att överhuvudtaget kunna lyckas med det. Och sen också, så som vi jobbar är att vi utbildar de som kommer på våra nätverksträffar. Vi kör utbildning i nätverkande. Att faktiskt lära upp dem vad det innebär att nätverka. Att man behöver inte stå och prata med en och samma person i en halvtimme. Utan hur kan man få ut så mycket som möjligt av varandra? Hur kan vi hjälpa varandra? Att skapa en miljö där man vill hjälpas åt. Det tror jag är grymt viktigt. Jag håller med dig där också, Johannes, just att man ska avdramatisera det här med att nätverka. För jag är ju själv med i BNI som är liksom en supertydlig struktur. Och det är jättemånga som är rädda innan de kommer dit med gud. Liksom, det känns läskigt och mycket krav på mig. Men med Young in Business har vi istället försökt skapa en mer avslappnad struktur där man kommer dit för att skapa relationer, inte för att relationen direkt ska leda till en affär, utan skapar du en tillräckligt bra relation så leder den ofta till ett samarbete eller en affär. Mm, tack. Och också Emma. Kasta ut dem direkt. Mm. Vad sa du? Kasta pusha ut dem. Mm. Jag är också lite inne på att det är klart man ska utbilda dem och man ska forma dem, men man ska framförallt göra att de känner sig trygga att vara sig själva. Vi formar entreprenörer och unga alldeles för mycket i Sverige, så vi suddar ut hela deras personlighet. Och det är ju den man köper när man nätverkar. Det är ju personen man kommer stötta och bakom, och sen kommer idén i efterhand. Om inte personligheten vågar ta plats, för det är inte alla som vågar gå på nätverksträff, inte alla vågar som tar för sig och visa sin personlighet. Hur förhåller du dig till det? Kasta in dem en teaterkurs. Jag tycker alla borde gå en teaterkurs. Vi pratar mycket om ledarskapsutbildningar. Men det är ju tryggheten egentligen som alla behöver öva på. Och det är fantastiskt att gå på improvisationsteater, teaterkurser och bara känna tryggheten i att våga inta en roll. Ja. För det är många som tycker att det är obehagligt. Att har man inte en roll eller en titel att ställa sig bakom så vågar man heller inte ta plats. Så släng in dem en teaterkurs. Teaterkurs. Mm. Rickard, det du är inne på här kanske med att vi ska utbilda dem till att våga visa sin personlighet. Har du något inspel på det här? Så som vi jobbar med utbildning, det handlar mer om det praktiska i nätverkande, tänket kring nätverkande. Sen håller jag helt med om att det är avgörande att man vågar vara sig själv. För det är, precis som du säger, det är personen man köper. Det är inte vad den jobbar med eller den här biten, utan vi bygger relationer och det är det som sen leder till affärer. Mm. Snyggt. Då riktar jag frågan till alla, men även till våra kvinnliga entreprenörer. Hade lika många kvinnor i lika stor utsträckning som män startat företag, hade vi haft 75 000 nya företag. Hur kommer det sig? Har ni några svar på denna fråga? Enkla fråga. En egen teori som jag har, det är, jag tror att man är lite mer, man pushar inte tjejer i samma utsträckning som man pushar killar. Att när de är små, när de går i skolan, man försöker ta hand om flickorna mycket mer än vad man gör om pojkarna, vilket gör att jag tror att de har ett mycket mer försprång när de sen kommer ut och kanske de vågar ta för sig mer än vad vi flickor faktiskt blir uppfostrade till att göra, och det tycker jag är jättefel. Det tror du, ja. Andra tankar, inspel? Nej, vi måste ju våga utmana kvinnor lika mycket som män. Man klappar oss oftast på huvudet när vi startar ett företag, så är vi som gulligast med hundvalpar, istället för att utmana oss ännu mer och tänka ännu större. Så mentorer i all utsträckning som kan få kvinnliga entreprenörer att våga ännu mer, det behövs. Och just det, alltså, för jag har funderat lite kring den här frågan. Jag har egentligen aldrig tänkt mig själv som en kvinnlig entreprenör, utan jag har alltid bara tänkt mig själv som en entreprenör. Varför ska jag behöva sätta kvinnlig framför? Och det är så många andra som ställer frågan, men hur är det att vara ung tjej och hur blir du bemött? Liksom? Och jag tänker, jag ska ju bli bemött likadant som alla andra. Varför finns den här frågeställningen överhuvudtaget? Varför finns den? Mm. Varför ska vi behöva diskutera kring det? Men det är för att det finns strukturer i samhället som gör att vi måste göra det, tyvärr. Tror du dessa strukturer håller på att förändras? Kommer det någonting annorlunda eller står det still?
Både ja och nej. Det finns ju de som kämpar för att strukturerna ska försvinna, men sen så finns det så många som är invanda i gamla mönster, vilket gör att det är jättesvårt att sudda ut dem, tyvärr. Super. Anna, jag har lite glädjande nyheter. Idag ser det ut så här att 1 av 4 företagare är kvinnor, men 36% av alla nystartade företag består faktiskt av kvinnor. Så trenden ökar, så vi vill se fler kvinnor och ännu fler entreprenörer. Men även fast vi fokuserar på kvinnorna får vi inte glömma männen också. Har vi något inspel på det här? Håller ni med? Hur ser ni på det? Jag ska vi ta ett steg tillbaka där i så fall. För att först vi jobbar ju inte bara med nystartade företag och att starta företag, utan vi har en ganska bred syn på entreprenörskap som vi jobbar med. Det handlar mer om en syn på livet och att se möjligheter, ta vara på möjligheter, sätta upp mål, jobba uthålligt mot målen. Oavsett om det blir att man startar ett projekt med någon eller startar ett företag. Vi tror mycket på det här med konceptsamhället, att vi kommer inte jobba på samma sätt som vi startade företag för 30 år sedan. Där vi startade ett företag och byggde upp det under 30 år och sälja av det. Utan vi kommer att driva en massa olika företag och projekt med olika personer i olika konstellationer. Och då tror jag att vi måste tidigt anpassa utbildningar och insatser efter det här. Och kopplat till din fråga med kvinnligt manligt, så har vi, jag tror vi har 51% kvinnor i nätverket och 48% män, eller 49% 48 1, 2, 3 51-49 och i vissa projekt så är det till och med 60-40 med kvinnor. Staffan ringde mig här för 3 månader sedan och fan, vi måste ha fler killar i det här projektet. Nu är det för mycket tjejer nästan liksom. Och det är kul för att vi har inte riktigt tänkt på det själva. Det är ingenting vi har jobbat med avsiktligen egentligen. Utan det är återigen det här jag var in på tidigare. Vi har skapat en tillåtande miljö där det är en skön feeling och där folk vill vara. Och då drar man till sig den typen av personer som vill vara. Vare sig det är kvinnor eller män eller om de kommer från Sverige eller om de kommer från Iran eller var de män kommer ifrån. Så det tror jag är viktigt med återigen tillåtande miljö liksom. Tillåtande miljö. Fokus på miljöerna och skapa tillåtande. Intressant. Du håller med också, Johannes. Eller hur ser du på det? Kopplat till Fink. För där är det mycket företag och där är det mer ett längre steg. Här jobbar vi kanske i tidigare skede och här har de kommit igång. Hur ser du på det? Vi har ju framförallt män som driver företag i dagsläget. Och det är helt enkelt på grund av att det kommer inte så många tjejer till oss att säga, men vi har startat, vi vill köra nu. Och vad det beror på vet jag inte, men jag tycker det är viktigt det Anna säger, att man inte skiljer på manligt och kvinnligt entreprenörskap, utan entreprenörskap är entreprenörskap. Det handlar om att skapa någonting som inte finns och bryta ny mark. Om det är en man eller kvinna som gör det spelar mindre roll, men åtgärderna kanske är olika, men det får man liksom, jag tror man behöver gå bortom klyschorna att så här är kvinnor, så här är män, därför blir det så här och så här, och verkligen förstå, ja men vad är roten till detta? Vad kan man verkligen liksom förändra i grund och botten, så det inte blir liksom någon ytligt liksom, nu gör vi ett projekt för kvinnor för att de ska bli bättre på att driva bolag. Ja, det kanske är bra, men har man verkligen sett liksom vad rotproblemet är då? Mm. Jag tror att man ibland kan sikta fel i sådana... Sikta fel. Campus Helsingborg. Det finns ett behandla Campus symptomen Helsingborg. Istället för orsak. Skitbra inspel. Campus Helsingborg. 4400 studenter finns det där. Det finns väldigt många tjejer också som läser service management och liknande. Anna, lyckas ni nå dessa? Uppenbarligen lyckas inte ni få till det ännu, men det är på gång. Yes. Hur tänker du, Anna? Och har du några tips till Johannes hur de i sådana fall kan lyckas attrahera fler tjejer? Jag jobbar ju med studenter från Campus Helsingborg och jag tror ungefär att 70% som läser just service management utbildningen är kvinnor. Och det är ganska roligt för när jag jobbar i projekt med studenterna så ber jag studenterna att rekommendera bra personer till mig och liksom hitta de personer som är de mest drivna. Och då får jag nästan alltid tjejer. Och det är en väldigt rolig parallell att det finns mer män som driver företag, men när jag vill ha de mest drivna, mest engagerade personerna så får jag tjejer. Så det är lite intressant där. Så jag tror att man ska försöka de kvinnorna som jag får in i mitt nätverk, att jag kanske ska samarbeta bättre mer med dig, Johannes. Absolut. Eller hur? Ja, tror jag. Låter bra. Samarbete mellan Student Network och Think tror jag är en jättebra väg där jag kan slussa in tjejerna att kanske tänka kring entreprenörskap. För jag tror många behöver den här lilla pushen. Många går säkert att ha en superbra idé, men att våga ta steget, det tror jag är lite längre för många. Jag tror det handlar om att synliggöra möjligheterna för unga människor, kvinnor eller tjejer och killar. Att visa att ja, men det här är en möjlig karriärsväg. Och de här verktygen kan vi ge dig för att faktiskt komma igång.
våga prova. Du har, när du pluggar du CSN, Sveriges billigaste riskkapitalist. Mm. Det är klockrent. Why not? Börja, start small. Ha en stor vision, men börja smått och börja testa och skruva direkt. Jag gillar den inputen. Nu har jag fokuserat på Helsingborg, nätverk här och liknande. Emma, jag vill koppla in dig här med din erfarenhet inom Young Entrepreneurs of Sweden och Företagarna. Om det kommer upp startupsföretag härifrån Helsingborg, hur kan man göra så man kan tänka nationellt? Vad finns det för väg att vända sig? Det blir ju ofta så att när man kommer in i en inkubator lokalt så stannar man oftast där. Man ser bara affärsmöjligheter i sin egen kommun eller stad. Pusha dem att titta på nätverk som finns över hela Sverige. Titta, pusha dem att också starta företag någon annanstans. Ett kontor kanske högt upp i norr. Hitta drivna personer där med hjälp av. Så att du utvecklar ditt företag och blir större ganska snabbt. Så att man direkt kastas ut att tänka att man kan sälja till fler än sin egen kommun. Och sen så är nästa steg att man kanske tänker Norden. Man vill gärna utveckla sitt företag till Norge eller Danmark eller Finland. Istället för att tänka Tyskland som är ett jättestort företag som passar ännu bättre. Våga tänka utanför sin eget kontor direkt. För det kommer ju utveckla företaget mycket, mycket snabbare. Man kommer in i sammanhang där man träffar likasinnade. I Geo så har vi över 200 drivna entreprenörer under 35 över hela Sverige som utmanas varje dag i att vara just entreprenör. Mm. Och där kan man lära sig så otroligt mycket. När man kommer in i de här sammanhangen och får träffa entreprenörer runt om så får man ju höra saker som man aldrig pratar om här. Det blir en helt öppnare klimat och man är inte kvinnlig entreprenör där, man är inte entreprenör. Man är bara sig själv och har sin drivkraft. Och det är det som är så häftigt att se vilka samarbeten man kan skapa där. Mm. Och det där jag ser det som att det finns olika steg. Att hur man kan koppla samman från det tidiga skedet när man jobbar med människan. Mm. Att kunna få fram sig personligt sin idé till att komma in i inkubator. Och sen är ju nästa steg i sådana fall, ser jag det som, att man kan komma in exempelvis Geos eller Företagarna. För att här kan man inte komma in från början. Förstår du det rätt då? Mm. Och det är ju så att titta då, ha några kartor, vad finns det för entreprenörssverige? För Sverige är ju otroligt duktig på startup-hjälp, inkubatorer, utbildningar och väldigt mycket i startup-fasen. Det finns väldigt lite hjälp i tillväxtfasen när man vill ta det här nästa steget. Mm. Rita upp en karta, visa för dem, ha när man har fika träffar, så berätta om de nätverk som finns. Mm. Super, på tal om det så vill jag koppla in en fråga. Jag vet att vi har Nils Djurklo med oss i publiken som är inom näringslivet för Helsingborg inom kommunikation. Och Helsingborgs stad har satt en vision att 2035 ska det vara den balanserande, skapande, pulserande, globala och gemensamma staden. Piltavlan är kastad 2035. Men min fråga till dig Nils, det är vilken sorts hjälp kan unga entreprenörer få av Helsingborg stad idag? Jag har en mikrofon. Hallå? Kan säga så här. I Helsingborg vi älskar företagande och vi älskar entreprenörer därför att det skapar fler företag som vi älskar. Och jag tror att Helsingborg kan man säga, det vi kan erbjuda framför allt, för som entreprenör så är det en bristvara oftast på tid och pengar, för tiden lägger du på att skapa ditt företag och pengarna också för den delen. Och då kan vi facilitera framför allt i första hand, för vi sitter ju som spindlar i nätet när det gäller kunskap, kompetens och framförallt det som vi pratar om här, nätverkande. Vi har ju koll på alla nätverk som finns där ute och vet exakt vem du ska kontakta om du behöver hjälp med att bolla din affärsidé eller skapa en affärsplan eller ragga pengar eller om du behöver en inkubator eller om du behöver student network eller andra. Alla dessa olika nätverk har vi koll på, så vi kan liksom facilitera och slussa rätt. Plus en annan väldigt viktig sak, du var inne på det tidigare, det är att det kanske inte bara är Helsingborg som sådan, utan vi ser ju gärna hela Öresundsregionen. Det är 4 miljoner människor vi pratar om här. Och att göra ett företag som faktiskt får en helt annan power och tryck. Och de nätverken har vi också. Så jag tror att facilitera är framförallt den viktigaste punkten som vi kan erbjuda som kommun. Superduper. Tack för det inspelet. Och då vill jag kolla med organisationerna här. Känner ni igen också att det är en utmaning kring att det finns väldigt många olika initiativ som gör olika saker? Och även om Helsingborgs stad har koll på det, har ni koll på vad som händer i de olika organisationerna? Jag skulle säga att det finns en stor utmaning att det finns många olika initiativ som gör samma saker ibland, i vissa fall, alltså överlappande aktiviteter och sådär. Och om man tittar på innovationssystemet, att det är mycket som poppar upp och sen kanske inte läggs ner när det visar sig att det inte fungerar, utan man fortsätter i vissa fall att bygga och bygga och bygga och så sväller det och blir stort. Mm. Sen att det finns en mångfald av hjälp är ju jättebra,
Men det gäller nog att förstå liksom, vad är det som, var behövs hjälpen just nu och sen vara dynamisk och förändra sig med entreprenören. Och bjuda in fler entreprenörer i innovationssystemet. Mm. Entreprenörer behöver leda detta, för det är de som är ute på fältet och bygger bolag. Och då behöver de också vara väldigt, väldigt delaktiga i sättet att bygga innovationssystemet på. Det tror jag är jätteviktigt. Super. Rickard, jag spelar in dig här också, för du har ända sedan du började arbeta med unga entreprenörer faktiskt fått bilden av att det behöver kartas upp. Hur ser det egentligen ut? Hur känner du att det ser ut? Jag vet att Region Skåne har gjort en kartläggning nu i höstas av alla organisationer som jobbar med entreprenörskap som de har fått kontakt med. Men om man ska se till vad vi själva kan göra, tycker jag är viktigast att titta utifrån. Där tror jag vi kan bli bättre allihop på att dels ha koll på vad det finns för organisationer, vad de gör och när de gör det. Så att vi, precis jättebra idé här tidigare, eller när du lyfter det, att vi ska kunna kommunicera om Student Network till exempel, nätverksträffar och vad Think har för någonting på gång och sådär, så att det blir en bra helhet. Mm. Framförallt i en region som Helsingborg som inte är gigantisk, så ska det inte vara omöjligt. Så där tror jag vi kan bli bättre. Jag måste bara inspela att absolut. Släpp dem inte. Det är ju fantastiskt initiativ med sommarlovsentreprenörer. Det finns en så ung företagsamhet där man får testa på gymnasiet att driva företag. Ju yngre man är, ju mer naiv är man. Mm. Och det är väl det som kännetecknar oss entreprenörer, att vi tror att allt är möjligt och är allmänt knäppa och bara kör. Mm. Och ju yngre man är och kan man behålla dem och hålla fast i dem så hårt så att de inte släpper entreprenörskapet, då kommer vi få fler entreprenörer. Så att vi inte släpper ut dem. Sverige byggs idag på ett CV-baserat liv. Du ska bygga upp ditt CV så bra som möjligt. Du ska gå i gymnasiet. Sen ska du gärna plugga lite grann. Du ska ha rest lite. Du ska gärna ha jobbat utomlands. Man får inte ha jobbat på ett företag mindre än 2 år. För då baseras det inte som en erfarenhet. Skit i CV:t och kasta ut dem i entreprenörskapet istället. Och bevisa att du kan skapa ditt eget mycket, mycket, mycket tidigare. Då kommer vi få fler entreprenörer också som kommer in i de här naturligt. De kommer söka sig till er av naturlig kraft. Det är roligt. Det är precis som vi jobbar under sommarentreprenörsprogrammet. Det handlar om action, att få ut dem så fort som möjligt. Redan under första dagarna de kommer till oss så tvingar vi dem att ringa med första samtalen och ut och besöka potentiella kunder. Inte sitta och prata om en idé utan action. Och det är väl lite linje med din lintänk som Johannes pratar om också. Precis. Och sen kastar man in dem i UF och sen så fångar man upp dem efter gymnasiet direkt. Och kastar in dem i en inkubator. Snyggt. Bara fylla i kort. Just det här med de två olika tankesätten, kausalt eller causal och effectual. Effectual, det finns ingen riktigt bra översättning på svenska. Jag tror det är ett ganska nytt ord. Att skolan är väldigt bra idag på just det här kausala, linjära tankesättet. Och det är jätteviktigt. Det behövs också. Och duktiga entreprenörer besitter ofta både det och det här med effectual. Alltså att man tänker på som Stordalen. Att man utgår från det man har och sen så skapar man utifrån det och får se var man landar. Det vet man aldrig riktigt som entreprenör. Man börjar någonstans och sen tar resan så många olika vägar och så landar man i Facebook. Mm. Kanske, om man heter Mark Zuckerberg i bästa fall. Och just att fostra unga i båda tankesätten tror jag är viktigt. Och att man förstår det. För entreprenörsutbildningar idag, även på universitetet, är väldigt så här. Du sätter dig ner och så gör du din marknadsplan och affärsplan och sen så är allting klart. Sen är det liksom bara att göra det här. Men det är ju inte bara att göra det. Mm. För vill du göra nya saker, då kommer du stöta på hinder och utmaningar som du inte visste fanns. Och då gäller det att kunna förstå hur man ska hantera det. Affärsplan, hiss eller diss, snabbt. Anna, hiss eller diss? Både och. Jag tycker det är jättebra alltså just att ha en plan. Men sen som den affärsplan på 50 sidor, det kanske känns lite overkill. Men en affärsplan som är en sida eller två sidor där du liksom har satt ner din idé, du vet vad du ska sälja in. För det är kort affärsplan alltså. Jättebra när du ska träffa dina investerare att du har en affärsplan, för det kommer de vilja se. Johannes, hiss eller diss affärsplan? Diss tidigt om du gör saker som du inte har gjort innan. Har du ingen historik att bygga på så är det jättesvårt att göra en plan. När du väl har ett bolag som har 10 års historik och du liksom ska planera, då kan det vara bra att ha en riktning. Och du ska kommunicera till företag. Likadant, investorer vill ju ha en affärsplan så att de ser lite grann hur tänker du, vad har du för förmåga att tänka. Ja, men det är bra. Vi håller där, Rickard. Jag svarar utifrån de personerna som kommer till oss och där är diss och det handlar om återigen tidigt skede och brist av information.
enkel business model canvas eller någonting för att få koll på vad finns det för kunder, vad finns det för utmaningar och så vidare. Mm. Det räcker gott och väl för att komma igång och ta action. Ja. Är du fler grundare i ett företag så absolut en affärsplan. Det kommer minska så otroligt mycket både tjafs och samarbetsproblem i framtiden när du har samma vision att utgå från. Alla våra största startup, Klarna, alla de här som är flera grundare, de har en ganska ordentlig affärsplan och investeringsplan. Inspel på det här, nu tycker vi lite olika. Mm. Här säger vi affärsplan. Hur bred affärsplan tänker vi så att vi talar klarspråk? Är det mer att är du fler personer som grundar ett företag och bara kör? Mm. För idag så ser man ju ingen entreprenör bryr sig om varken papper eller avtal eller någonting. Och när det sen då börjar komma in pengar och det här företaget börjar växa, det är där splittringarna kommer. Mm. Och det är där vi ser att man tappar så otroligt mycket av den här grundarpushen. Och det är just i den starten jag ser att där behövs en affärsplan i många, många fall. Mm. För då får man redan där, okej, du tänkte så, men jag tänkte så här. Så att när man startar flera så skulle jag säga att då behöver man en affärsplan. Den kan vara väldigt kort, men någonting som sammanfattar företagets idé och vision. Så att man jobbar mot samma mål. För den typen av företag som Klarna, som du pratar om, är det givetvis jätteviktigt. Och kompanjonsavtal också. Ja. Tidigt skede. Men jag tror vi pratar om olika typer av företag. Det är det handlar om. Ja, och jag menar inte stora företag så. Men när du är fler grundare, oavsett där är man alltid i början, så behövs det någon slags. Det kan vara en sida bara där du sammanfattar gemensamt samma idé. För det är det som gör att företagen kommer växa och bli lyckade just. Tycker olika det. Vi drar en check med publiken också. Vi har olika bilder av affärsplaner. Ni som tror på affärsplaner, skriv en stor affärsplan eller en affärsplan. Fladdra med händerna, ni som tror på det. Ni som tror att man ska ut och köra och kanske göra en smalare variant av det. Fladdra med händerna. Måste man välja? 50-50. Ja, och ni som inte vill välja och inte kommer fladdra oavsett vad jag säger. Fladdra med händerna. Ja, det är bra. 50-50 vill jag få det till. Kan ni köpa det? Liknande här också, att vi tycker olika kring det. Det är väl klassiskt för just när man kommer som entreprenör och ska be om råd. Så säger Emma, skitbra, du måste ha det. Och så säger Anna, nej, det kanske inte är så viktigt. Och så är det med alla grejer man frågar om. Någon säger det och det är alltid frontalkrock. Så det gäller liksom på något vis också att hitta sin egen väg. Superduper. Det är det som är svårt. Då skulle vi vilja avrunda det här med att ni alla får säga ett ord. Hur den här talkshowen, den här tiden tillsammans har varit. Ett ord får ni summera det med. Och jag låter Anna börja. Roligt. Damn it. Jag tyckte också det var kul. Utmanande. Då säger jag expansion. Spännande. Nej. Du får låta samma, det är inte maxet. Är det så? Nej, det är så här faktiskt. Ja, men jag tar faktiskt också spännande. Inspirerande, utmanande, expansion, spännande, spännande. Vi har talat nätverken, vi har tagit mentorskap, vi har talat hur vi ska ha affärsplan eller inte. Och ett par olika framgångsfaktorer, hur ni har lyckats och ni har fått andra människor att lyckas som unga entreprenörer. Vi tar med oss det här och så ska vi kolla med vår valbild som vi satt i början. Har ni lyckats få med er minst en sak här från publiken? Fladdra med händerna, ni som känner att ni har fått med er någonting. Gänget, ni klarade biffen. Vi tackar så mycket för idag och önskar en fortsatt härlig dag. Tack så mycket.